Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så är jag med mig en gäst, och inte vilken gäst som helst, utan en skådespelare, idolsuccé och även nu youtuber. Välkommen in, Vanja Elmsäter! Hej! Hej! Hej, gud vad jag är glad! Är det det? Ja, är det jag också? Känner ni energin som bara kommer upp nu? Ja, shit så, alltså. Vad ska vi göra idag för någonting? Vi ska göra en falafeltallrik. Det stämmer, tror du, ja. Det ska vi inte göra. Nähä, okej, vad ska vi göra? Okej, plot twist. Vi ska göra falafel, det ska vi göra. Men vi ska göra lite raffinera, lite mer så här förrättsplock liksom. Så man gör lite några bollar, lägger upp det på lite schyssta salladsblad och sen så har man det som en liksom snack som man sitter och käkar. Yep, supergott och superenkelt att göra också. Allting är super, helt enkelt. Idol, hur kändes det? Det var ju det häftigaste någonsin. Alltså det var ju ett äventyr. Du stod ju liksom på stora scen till slut. Det är helt galet. Ja, alltså, men man var ju tvingad att stå där. Eller hela svenska folk. Jag var tvingad att stå där. Ja, nej, det var roligt. Måste jag gå upp nu? Ja, det måste du. Nej, men alltså adrenalinkicken var ju sjuk. Var det? Ja, och så här, jag visste ju hela svenska folket förväntar sig att jag ska gå upp på scen och jag måste göra det liksom. Jag kan inte vara nervös, eller jag var ju det också, men jag kan inte tveka, utan nu är det bara att köra. Och du levererar, hon levererar som bara det. För ni som inte har sett så länkar jag i beskrivningen där nere. Alltså så. Tack så mycket. Men hörru, ska vi sätta igång? Det tycker jag verkligen. Vet du vad man ska göra? Har du gjort falafel innan till att börja med? Ja, jag tänkte att du skulle säga att man ska tvätta händerna. Men det... Nej, men det är lugnt. Det behöver inte göra. Det har du redan gjort det så. Ja. Det har man faktiskt gjort. Vet du hur man gör falafeln? Man mixar ingredienserna till en deg. Stämmer. Och sen så friterar man den degen. Enkelt sagt. Helt rätt. Vi kan börja med att köra de här kikärtorna här i då. Ja. De ska vi som sagt mixa ihop. Så det kan du gå i med här nu. Alla. Allihopa. Här är ungefär 450 gram, det vill säga ungefär, vad ska man säga, att det är två burkar, eller hur? Ja, jag tror det. Så bara mixa ihop det lite snabbt. Så där då. Nu är den någorlunda slät, det ser du va? Ja, den är, ja, absolut. Och sen off camera, vad gjorde vi då? Vi hällde i vatten. Vi hällde i lite vatten, det måste precis. Vi bara för att få lite så här karamellen. Så nu går vi in med lite lök och vitlök. Så vi kan faktiskt hacka i, hälla i här nu. Ska jag hacka i det? Hacka i det bara. Hacka. Exakt. Persilja här nu. Får man göra den här? Absolut, kör bara. Wow! So amazing! Jag tror jag fick lite i armen, men det är en ren tröja. Så att, den är mycket fin, den här. Ska jag ha lite mer kanske? Ja, kör ju mer. Ja, det är gott, det alla gillar ju det. Ja, ännu mera. Vad tycker du? Ja. Nu kör vi lite mer. Så, hälften utanför, det är också bra. Och så går vi in med lite härlig god salt. För hej, salt är ju trots allt rätt gott. Eller? Nu går vi in med lite bikarbonat här också. Så kommer göra att falafelbollarna blir lite mer fluffiga när man väl friterar. För det kommer liksom... vad ska man säga, om degen är kompakt i början med bikarbonat så fluffar det upp liksom, lite mer. Som bakpulver gör med bröd och grejer och så. Sen ska vi gå in med lite spiskummin, ska vi se om vi har det här. Snyggt! Tackar. Jävla praktiskt. Lite spiskummin. Här kan man ju absolut krydda med vilka kryddor som man själv vill. Det finns även en krydda som heter sju sorters krydda, tror jag den heter. Mellanösterkrydda. Det är väl inte en krydda då? Nej, jag hoppas det. Fast det är en krydda som har blivit. Nej, det är sju krydda som har blivit en. Okej. Okay. Hur mycket av det här tar du då? Är det kanske en tesked eller kanske en och en halv. Vad tror du detta är? Jag ska tippa en och en halv alltså. Tror du det? Visst doftar det gott, älskade spiskummin? Men det luktar ju falafel. Doftar, ja, det doftar. Falafel. Ja, det spelar ingen roll. Gud. Jo, på finlandssvenska så är det viktigt vad man säger. Man får inte säga att något luktar gott, för då är det äckligt. Det är som att säga stinker på svenska. Gud, vad stinker här. Ja, det stinker så ljudligt här inne. Så vi slår ihop det här sista gången. Sen så formar vi bollarna. Då ser du nu hur len den har blivit, eller hur? Ja. Och den är lite vattnig nu, men den kommer att sätta sig sen om man låter den stå ett tag i kylen. Så jag tänker att vi låter den ligga i cirka 15 minuter ungefär. Är det på grund av bakpulvret som den nej, det är faktiskt det vattnet vi hade i, tror jag. Eller för att det är faktiskt vätska i persilja och alla andra grejerna som ligger i helt enkelt. Men vad är det som gör att den fästar upp sig sen? Jag trodde inte det var bakpulvret som gjorde att det blev blött. Så bara, men det är vattnet vi hade. Jag är inte dum, även om jag ser ut så. Nej, det gör du verkligen inte. Det är jag som inte fattar frågan. Okay. Då är det jag som är kåkad. Oj då. Ja, men vad är det som gör att det fäster ihop sig? Nej, men det är väl stärkelsen i kikärtorna skulle jag vilja tippa på. Det är precis som man kan göra majonnäs på kikärtsbad. Ja. Ska man göra, så är det på grund av stärkelsen i kikärtorna. Men vad? Jaha, är det stärkelse i kikärtorna? Ja, det tror jag i alla fall. Nu blir jag lite osäker. Sluta göra mig osäker. Du gör det osäkert. Vi kan sätta in den i kylen så länge. Tack så mycket. Ja, jag ska tacka. Då så, såsen som sagt. Vi ska börja med att... Wow, är du förtjust i knivarna eller? Ja, jag tyckte den var lite cool faktiskt. Tack så mycket. Vi ska ta och skiva ner lite tomater. Du får jättegärna skiva dem hur du vill. Men jag hade velat se det
Okej, nej men visa du som vill se. Allting kan vi skiva små tunna skivor så här liksom. Gud vad bra kniv. Bra att jag men, flashade. Vadå, den höll ju inte, men liksom, den var inte så bra som jag tog. Okej. Men, ja, så små... Eller hur du vill. Oh my god, jag får så mycket prestationsångest nu. Jag var inte lika snabb som du. Du gjorde så men snabbt. Men du ska inte göra så snabbt, du ska bara göra det rätt. Ja, okej. Okay. Är det fel? Så att jag gör det fel? Hur kan man göra det fel? Jag skojar bara. I alla fall, såsen. Jag vet inte varför jag... Det är du som ska laga mat, vad gör jag här egentligen? Är det? Ja. Jaha, jag trodde vi skulle göra det ihop. Nej. Du är här för att gästa för att göra mat. Jaha, men jag trodde jag var lite hjälpreda som stod och hackade lite tomatis eller någonting. Ja, men det gör du också då. Ja. Vet du vad, vi byter plats. Okej. Okay. Sådär, jag tar hand om tomaten. Okej. Okay. Mm. De ser jättefina ut för den delen, jag bara säga det. Tack så mycket. Ni ser ju själv, wow. Amazeballs. Right, då ska vi göra såsen. Precis. Tog jag över din roll bara för jag stod här. Ja. Då har vi vegansk crème fraîche och tahini. Mm. Och det vi ska göra med de här är att blanda dem. Nej, det ska vi. Jo, det ska vi göra. Det är helt rätt. Ja, okej. Okay. Det är kul, vi har gått igenom Anja med bara, vilken sås det är. Hon bara improviserar. Jag vet inte vad vi gör. Improvisera, jag tycker det är jättebra. Kör bara, gör en god sås. Okej. Ja, då har vi med crème fraîche här då. Det som är bra med crème fraîche är att det är en syrlighet som gör att man får... Hetsa inte på skånskan nu. Ja, okej. Okay. Ja, då... Ungefär kanske 75% av en deciliter. Jag antar att man det, där är med, det där är en deciliter. Är det det? Ja, lätt ju. Okej, okay, det är två, en deciliter. Det är typ 2,5 här. Vi är med en hälften. Okej. Okay. Shit alltså. Måste jag bli förbannad idag igen? Det finns en anledning att jag stod där. Nej. Det här är bara en beef, vi var bråk. Hela videon. Ja. Okej, okay. Och sen så tar vi en tahini. Och det här är en vit tahini. Hur är det? Det ser ut att vara grå ju. Jag vet inte. Det är så flummigt, Anja. Men det är nice. Ja, nice, nice content. Nice content. Okej, okay, men då har vi ungefär kanske 1,5 matsked här. Det ser katastrofalt ut. Ja, men det ser jättegott ut. Ska vi ha spiskummin där också, tycker jag? Ja, det tycker jag, för du sa det. Det sliter som Play-Doh. Yes, chef. 100% chef. Var det där Gordon Ramsay quote? Jag tror det. Då blev, vad blev det? Typ en halv-halv disk. En halv-halv disk. Ja. Okej, men då blandar vi den här. Ska den vara tight eller rinnig? Jag vet inte. Det är du som gör den. Jag kör lite basilja här i alla fall. Ja. För hej, varför inte? Lite mera. Absolut. Så, snyggt. Ja. Och då ska vi ha lite sambal som vi häller från burken. Sådär. Ja, eller, jättebra. Det måste vara lite starkt och härligt. Mm, absolut. Det är inget starkt i falafel. Nej, det ska inte vara starkt i falafel. Nej, men det ska det. Nej. Okej, det ska inte. I alla fall, vi mixar ihop den här lite snabbt nu. Sen så ska vi gå på och fritera falafelbollarna. Nu ska vi fritera! Då kan du vänta tills jag kommer in i bilden. Ja, nu ska vi fritera! Nu ska vi fritera, ja! Ja, men inte våra händer, för det har jag redan frågat om och det skulle man inte göra. Och den här är ju rätt så geggig fortfarande ju. Mm-hmm. Där tänker man ta 2 stycken skedar som lagt i varmt vatten. Och plocka upp dem så här. Och sen rullar man bara och gör såna här fina, vad ska man kalla, ägg. Inte så veganskt som du sa innan, men... Men det ser snyggt ut. Ja, man försöker ju. Gud, jag har aldrig sett en falafel med den där formen. Det blir jätte... Det blir inte så bra. Jag måste... Varför kastar du den? Ja, men jag måste blöta med den igen. Ska vi dricka det? Så den där blir drycken får... till måltiden. Ja. Så otroligt god kommer den vara. Mm. Så testar man att lägga in den nu. Och nu är ju den här på... Vad var, vilken temperatur var den? 188. 188, så hoppas vi att det är. Nu friterar den kanske lite för snabbt. Nej, kolla, den blir bara mindre och mindre. Nej, vilken flopp! Vi kanske bara kan äta degen. Vi kanske kan börja äta degen, ja. Nej, men det här är för vattnet, känner du. Det får vi fixa om. Okej då, ny plan. Vad gör vi istället? Vi ska ha lite majsena, de blir lite vattniga. Vi friterade bort hela falafeln. Exakt, och det gjorde jag... Varför de blev så vattniga är för att jag använde av kikärtor på burk. Mm. Som man inte ska göra. Tydligen ska man blötlägga dem istället. Det är misstag, men hej. Det är okej, jag felar mänskligt. Jag fattar bara inte skillnaden. Du kommer ju ändå blöta dem med vatten. Exakt. Om de är på burk så är det ju på vatten. Vad är problemet? Nej, jag håller med, jag vet heller inte. Jag vet inte vad problemet är. Nej, du har inget koll direkt eller något sånt. Jag har inte riktigt koll på det här. Nej. Men det här blir nog bra. Jag ser vad fast den blir. Annars så tänker jag... Ser jag ser inte. Jag ser inget ännu, men... Oj, det här blir jättebra. Det kanske funkar då. Vi testar att fritera igen en falafelbit. Hoppas att det funkar. Nu ska vi se om man kan... Varför får du det se så jävla lätt ut? Men det är jätteenkelt, mannen. Kolla här, hörrni. Men wow! Shit, man. Vilken lättnad. Ja, det funkar. Då vet ni det. Lite majsena i smeten så löser det grejerna.
Jag har lite frågor till dig, Vanja. Ja, vad är det då? Den första frågan är givetvis, hur kommer det sig att du blev vegan? Jo, nej men gud, det är en ganska lång historia som jag kan försöka göra till en kort. Okej. Det var så att jag såg en katt bli påkörd. Hej, förlåt. Vad förväntar du egentligen? Det är jag. 2015, och därför så blev jag vegetarian, för jag bara, jag vill inte äta det. Jag behövde ju inte äta katten, men familjen var jätteledsen och allting, och då började jag tänka så här att djur har ett värde liksom. Ja, och sen så började jag kolla på en tjej på YouTube, och hon var sjukt obehaglig. Alltså hon var kaos. På vilket sätt? Nej, men hon var så aggressiv. Hon är veganaktivist, men hon är så här, hon är hemsk. Ja. Så jag blev skrämd in i veganism. Jag bara, för att mitt samvete pallade inte allt hon sa. Jag bara, jag vill inte. Och så började jag äta veganskt för att så här, jag bara, okej, jag gör det som du säger då. Men sen så diggar det liksom, och sen så har jag kört i 4 år. Fantastiskt. Ja. Jag tycker det är helt rätt också. Så här, vi måste börja tänka på miljön. Det måste vi göra. Vi måste också. Och ett sätt att göra det är att faktiskt... Vad heter det? Kommentera sig? Jo, heter det. Jo, men kommentera sig till vegetarian. Aha, jag bara kommentera sig. Ja, man måste kommentera sig till vegetarian eller vegan. Nej, men så det tycker jag är jätteviktigt. Men så här, om du har några tips eller råd till någon kanske blivande vegan där ute eller vegetarian. Vad skulle du vilja säga till dem? Kolla på Philips cheeseburger-video. Wow, ja, bästa tipset. Ja, riktig promotion. Yes. Ah, jävlar vad varmt det var! Eller det är friterande olja, vad tror jag? Men skämt åt sidan då. Vad hade du velat ge för tips i den personen? Nej, men alltså bara dyk in i Google-träsket alltså. För där finns det så jävla mycket bra recept. Och kolla på YouTube-videos med människor som gör så här what I eat in day och sånt, och få inspiration därifrån. Verkligen. För att det finns veganska alternativ på alla restauranger. Exakt. Och i matbutiker och överallt liksom. Så att you will make it. Mm. Exakt. Ha ett öppet sinne också. Mm. Våga prova nya grejer. Det är jättekul att börja käka vegan. Så då får man prova så mycket. Eller hur? Och det är så väldigt utmanande också. Framförallt för mig som kock. Men också för alla er liksom, det finns ingen liksom klar väg till hur man ska laga vegansk mat, utan det är verkligen så här, experimentera, känna fram, testa det fram. Det är bara kul helt enkelt. Verkligen. Kreativt. Så nu ska vi bara ta och lägga upp detta så snyggt, kan jag säga. Då så, nu ska vi bara lägga upp detta så snyggt. Så jävla in inte det. Ja, det ska vi göra. Nu falafeln, det blir ju faktiskt falafla, eller hur? Ja! Visst. De var jätteroliga. Undan barn som du sa innan, de är klara i mitten. De är jättekrispiga. Ja, vi ser dem. Gud vad gott det här kommer vara. Kan man höra detta? Här är mycket. Ja, det gör det. Oh my god! Så nu tänker jag att vi bara tar en stor skärbräda. Är det film? Nu, är det film? Ja, den är film. Okej, då klick. Åh nej, jag tappar lite. Lägg ut så här lite snyggt. Så, lite snyggt fortfarande. Är det en film? Det är film. Sen tänker man bara toppa med de här härliga falafelbollarna på. Åh gud vad bra teamwork, vi bara kör. Ja, eller hur? Jävlar, de fastnar inte på den där stora kurven. Sen går vi sist ut med lite persiljeblad bara så här. Så det ser lite luxurious ut, du vet. Jag vet. Man ser att det speglar persiljavärlden. Svider dina ögon också? Hur menar du nu? Du undrar också. Nu är mina ögon svider. Jag tänkte om det var luften eller något. Ja. Det såg rätt ut. Så, då ser det väl bra ut? Ja. Toppenbra. Skål. Skål. Mm. Den var helt okej. Det var faktiskt. Såsen gjorde så mycket. Mm. Jättebra sås var det. 10 av 10 på såsen alltså. Bra ingrediens, Filip. Ja, tack så mycket. Hejdå. I alla fall, då så hörni, det var allt för idag. Hoppas ni tyckte det var kul att laga den här rätten och att se oss laga den. Jag tyckte det var hur kul som helst. Ja, men ja, det är jätteroligt. Det var förutom gott. Lilla missen där med falafeln i början. Men det är sånt som händer helt enkelt. Jag tycker det var spännande, det blir en roligare video. Eller hur? Mm, jag är roligare att göra det. Hörni, tyckte ni att det var kul så ge mig en tummen upp. Vill ni se mer av mig, prenumerera på kanalen. Och glöm inte nu för all del att gå in och kolla på Vanjas video som hon har lagt upp nu också tillsammans med mig, som vi har lagat lite andra konstigheter på, ja, eller hur? Väldigt konstigt. Och glöm inte att ge lite kärlek på både Instagram och på YouTube. Givetvis länkarna där nere och en liten bubbla här uppe helt enkelt. Hör du, tack för idag! Tack för idag! Hej då! Hej då!